Celler får automatiskt en formatering baserat på vad som fylls i dem. Skriver vi text så kommer denna cell att bli en textcell. Och här har vi skrivit in siffror och det blir alltså numeriska värden. Det knepiga ibland blir då vi har siffror eller tal som börjar med noll, som till exempel socialskyddssignum och telefonnummer. För då vi skriver in siffror här så kommer Excel att tolka att det är ett numeriskt värde och kommer att formatera om dem så att nollan försvinner. Vi ser här under start så har vi ett allmänt format och nu när jag har valt cellen med telefonnumret så väljer jag text och då blir det justerat till vänster på samma sätt som texten. Och nu kan jag skriva in en nolla, för trots att det är siffror så tolkas det här som text. Om jag har en hel kolumn som borde bli på samma sätt, där siffror ska behandlas som text, så kan jag klicka på kolumnhuvudet, så här, och välja att allt i hela kolumnen är enbart text. Och då kan jag skriva in teckenserien som denna och de förblir exakt som de är skrivna. Det numeriska värdet här kan jag ändra. Det finns tal, vi har valuta och det finns olika typer av valuta. Jag kan ha med tusentals avskiljare eller rutan och jag kan bestämma hur många decimaler vi ska ha. Här finns också procent, bråk och vi kan också anpassa talformaten.